Ja, bra, gå upp och kör nu då. Men kör då, din fegis. Hoppa sönder och dö. Men kör då. Jag är rädd. Jag vill gråta. Ah! Jag är sönder, för fan, jag får panik. Jävlar. Oj. Puder. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Get ready to rumble!
Grind that to ash! Don't just stand there. Pick up that gun and shoot it! Ich bin blind! Der Blitz soll dich beim Scheißen treffen! Final fight! Spider-Schwein, Spider-Schwein, macht was immer ein Spider-Schwein macht. Hängt es von einem Netz, kann es nicht. Es ist ein Schwein, pass auf, es ist ein Spider-Schwein. Det ser färdigt ut, då riktar ni in blickarna rakt fram. Nu ska inte titta på mig längre, för att även om det inte är helt fel att göra det. Men se nu rakt fram på gången, så är ni lättare att hålla positionen när ni kommer i vägen. Nu är det cirka 30 sekunder kvar till start. Och så är ögonen om ni står bredvid banan. Och ni som ska träva, ni ser rakt fram. Då får ni vara med.